Varmt välkomna till den här poddinspelningen som idag handlar om Stockholm som musikstad. Mats då, som är vd för AMF Fastigheter, så är ju platsen din hemmaplan. Du kanske själv tycker att musiken är din hemmaplan också, men jag skulle säga att den är relativt mycket din bortaplan. Varför väljer AMF att prata om ett ämne som Stockholm som musikstad? Vi har ju en vision att göra platser där människor vill vara. Det är ju liksom vår vision. Och vi har jobbat med att försöka förändra B-läge till A-läge. Och då måste man också förstå vad som efterfrågas, och man måste börja förstå branscher. Med oss då har vi fantastiska gäster. Jenny Hermansson, nordisk vd för Spotify. Per Sundin, som är vd på Universal. Och Namo Maruf, även känd som i artistnamnet Lilla Namo. Stockholm är verkligen en kreativ hub. Det är jättemycket, som sagt, våra låtskrivare, mycket bra producenter. Det jag tror att alla behöver bidra till och jobba med är att få ut det och inkludera och bredda det. För 15-20 år sedan så kanske det var 200 artister som kunde leva på att vara artister och ge ut musik. Idag är det kanske 3-4 tusen. Passagen för att ta sig igenom för att släppa musik är ju noll idag. Och när alla kan släppa musik så gör alla det. Daniel Ek presenterade på senaste kvartalsrapporten att 40 000 låtar, känn på den här, 40 000 låtar laddas upp varje dag på Spotify. Varje dag. Men för mig handlar musikstad mycket då om de offentliga rummen. Vi har ju nästan inga gatumusikanter kvar. Det på något sätt gör det synliga. Sen så är vi också en musikstad under jorden, för där finns det ju en massa studios där folk sitter och producerar och spelar in. Det är studiotid som efterfrågas hela tiden. Just öppna upp och kunna komma åt det. Att faktiskt sitta och laborera, ha tid. Vi pratar jättemycket om nätverk, och det tycker jag så här, alla man pratar med. Så här, men vem har man att ringa när man har det där bitet? Vem ringer man då? Vem har man i sin telefonbok? Och vart tar man vägen då? Så att det finns jättemycket man kan göra på många olika nivåer. Nätverk är inte något abstrakt, utan det är att man faktiskt möts på en fysisk plats. Hastigheter, jag jobbar som producent, driver skivbolag, driver ett kreativt byrå och jobbar för studiefrämjande, där vi jobbar jättemycket med folkbildning. Jag personligen har haft en studie i Rinkeby kanske, jag har 5-6 år, men jag kände att jag aldrig var en del av samhället förrän jag fick en studie i Odenplan vid Medborgarskolan. Vi måste hitta knutpunkter så man kan få hjälp med vägledning. Nej, men förhoppningsvis, om allting går som det ska, så vill vi fortsätta jobba med musik och kreativa näringar generellt sett. Om det lyckas, det beror mycket på er, ni som finns i branschen. Vi kan, om vi jobbar tillsammans, göra Stockholm väldigt, väldigt bra som musikstad.